Strax här på fredagskvällen kan ni titta på Konstfrågan med Mikaela Jolin och Bengt Lagerqvist. Och på tisdag kan ni titta på det här. Ola är uppfödd i fångenskap. Hans kompis Johan följer med på Olas väg till friheten. I Robinson kanal 1, tisdag. Samma kväll tittar vi in på Allan Edwalls egen teater. Jag kan inte prata längre, nej. Jag kan inte jobba på TV. Jag hinner inte det. Tack för anbudet. Ulrika Knutsson samtalar med Allan Edwall i 27 minuter i kanal 1. Jaha, här sitter vi och trycker. Mm, vi väntar på Hemkört. Så. Ja, just det. Pernilla Wahlgren är gäst på tisdag, så då måste ni titta. Kanal 1 Nöje, klockan 20.00. Välkommen. Tackar. Man får inte ha för mycket egen tycke. Vi sitter allihop i samma båt. Vi kan sänka skattetrycket om vi har. Och senare samma kväll premiär för Lösdrift. Mycket för många kanaler. Tisdagar. Ja, ska vi prata om Michelangelos kärleksliv nu då, eller? Va? Jag är helt oförrädd på, måste jag säga. Nej, jag bara skojar. Men det blir ju mycket liksom skvaller omkring de här konstnärerna i våra program. Men det tycker jag är kul. Att vi försöker prata lite personhistoria sådär om deras kärleksliv kanske eller någonting. Ska jag dra någonting idag eller? Ja, jag vet inte. Jag försöker om det går. Ja, det är bra. Ja, det ska bli spännande. Tycker ni inte att se vem som vinner idag? Och vi har Uppsala med oss, först och främst. Välkomna. Och Halland, ni är också hjärtligt välkomna. Ja, tror ni att de kan svara på den här frågan nu då? Får jag säga först någon sak? Jag måste ju säga att ni har varit så duktiga de här lagen, ni och alla andra lag. Och även om det går åt peppan, så har ni varit så duktiga i alla fall. Ja. Så när det här går sen någon gång på höstkanten, så kan ni lugnt samla hela släkten alltså, hemma. Alla säger, jag var jättebra, för det har jag redan hört. Alltså. Ja. Och så ska ni alltid veta det, att jag håller på förloraren. Jag skulle hålla på Leonidas mot Perserna till exempel, så ni har mitt stöd. Mm, ja, mitt också. Det var bara det jag skulle säga. Ja, det är bra. Ja, jag frågar Uppsala på en gång här. Vem är konstnären? Ja, det är Nya Öste. Det är fransyska. Nicke de Sangfall. Bra, Nicke de Sangfall. Ja, vad heter den skulpturgrupp som hon gjorde och som väckte sånt rabalder och som fortfarande gör det? Som paradiset. Finns i Stockholm. Paradiset. Där har vi den. Le Paradis Fantastique. Och den sattes ju upp 1970. Det var så härligt, för det var precis som släpp fantasin loss. Ja. När man går ut där på Skeppsholmen. Jo, det är sant. Var står den nu någonstans? Det är bara en fråga så där utöver. Ja, den står nedanför Moderna Museet i slänten där. Och syns och inhägnad är den nu också. Lite tråkigt mot vad det var förut. Ja. Du tycker det? Ja. Ja, jag tycker inte det nog. Jag tyckte att de kanske lite störde arkitekturen där de stod förut. Nej, det var som ett utropstecken. Ja, men de är roliga i alla fall. Mm. Vilken konstnär har samarbetat med just den här paradiset? Det är Jean Tinguely. Ja, vad bra. Tinguely. Tinguely, är det som Ja, säger? Jag tror det. Mm. Han dog ju ganska så nyligen och var hennes sambo, visst, en tid sedan. Från Schweiz, ja. Vad sysslade Tinguely med annars i sin konst? Han gjorde maskiner som ibland förstörde sig själva till och med. Självförstörande maskiner. Mm. Maskiner i rörelse, ja, så kan man säga. Tecknande maskiner gjorde han. Ja. Ja, bra. Mm. Applåd. Mm. Ja,
Ja, väldigt duktigt. Ja, det var ju 8 poäng direkt alltså. Ja, visst. Tack med Hanke. Ja, då går vi vidare. Och då undrar vi vem som är konstnären. Sergen. Ja, det är alldeles riktigt. Till sin staty av Gustav III på Skeppsbron så använde han en speciell modell. Vem var det? Eller vad var det? En antik skulptur var det. Mm. Ja, förebilden för den. Apollo di Belvedere. Apollo di Belvedere. Mm. Det var ju många konstnärer som använde den som förebild. Michelangelo, Rodin och ja, många. Vad bra. Och den finns ju i Vatikanmuseet. Apollo di Belvedere. Sergel gjorde ett monument över en fransk filosof. Vem var det? Filosofen. Ja, filosof. Matematiker var han också. Mm. Var på... Han är inte matematiker. Tack. Ja. Tidigare. Det var en som ledde tidigare alltså. Som, skrev han mycket böcker och så? Ja, filosof och matematiker var i Sverige. Vänta, då klämmer vi till med Descartes kanske. Ja, det var det. Ja, han var ju Kristinas filosof. Han dog till, i Sverige till och med. Just det. Kristina tog ju hit honom. Mm. Och där ser vi monumentet. Vet ni var det finns? Det är bara en fråga utöver tävlan. Någon som vet var den finns? Det vet ni säkert. Där Olof Palme är begravd. Ja, Adolf Fredriks kyrka. I Sveavägen där. Ja. Och Nationalmuseum firar ju 200-årsjubileum. Och då har man med anledning av det gjort ett frimärke här. Där man då ser monumentet bakom Sergel som står och skulpterar. Och Bellman sitter och spelar. Det är Sergels ateljé. Mm. Ja, just det. Det där är ju det som finns i trapphallen. I Carl Larsson-grejen där alltså. Mm. Där. Med Sergel som knoppar med amor och psyke. Och ovanför där skymtar man lite grann. Är det någon som vet var Sergels ateljé låg någonstans i Stockholm? Ja. Mellan Hötorget och Mäster Samuelsgatan. Ja, just det. Ja, precis. Det, precis. Det som där... var konstfackskola fram till 1956. Nej. 1957. Okej, där gatan börjar där som går över till Sergels. Det där som Hjalmar Mehr och kompani rev alltså. Allt, hela innerstan där, det fixar de. Vackert gammalt hus. Ja, nu har de ställt en liten minnesmärke på den platsen i alla fall som man kan se. Ja, en liten skulptur och en inskription som man kan se exakt vad det var. Ja, vi måste gå över till den sista frågan här och då frågar jag vad hette den kvinna som Sergel levde ihop med i 13-årigt samboförhållande? Kommer en sån där fråga igen? Det vet ni. Jo då. Hon var mycket yngre och... Ja. Ja, vi känner igen bilderna, teckningar av henne. Vet hotellet som, eller restaurangen. Ska vi fråga Uppsala? Vi vet jo. Så det är. Jo, men han gifte, han som var, han gifte sig med denna oerhört mycket yngre. Och så dör hon då långt, långt före honom. Han var ju förtvivlad över hennes död. Kort. Liksom. De fick massor med barn. Nej, ja, två. Ja, det var bara två som överlevde. Det var massor som dog. Ja, det är synd. Ja, men så finns det en restaurang uppe där vid Brunkebergstorg som uppkallad efter henne. Går ni aldrig på krog? Brunkebergstorg finns ju inte kvar längre. Nej, det är rivet. Det fixar de också. Det är bara en massa bankhus och sånt. Ja, du får säga det, Bäck. Ja, Annarella. Det var ju lustigt. Alltså det här är typiskt. Det där kommer alla säga. Jag skrev en tvåa direkt där innan du hade svarat. Alltså, tänkte att det kommer kan de absolut. Nu blir man bläckplump.
Ja, men det var ju bra i alla fall. Ja, det var det verkligen. Ja, Halland fick alltså 5. Och Uppsala står fortfarande då på 8. Ja, då ska det bli en växande bild. Då ska vi se vem som kniper den här frågan. Nej, inte. Halland. Ja, vi chansar på Grynvall eller något sånt. Nej. Uppsala. Exet. Bra. Nu. Den här vägen. Då ska vi se. Den heter Sommarsöndrum 1947. Och den finns på Norrköpings konstmuseum. Kanske ni visste. Jag undrar då, vad hade Exet för sig innan han blev konstnär? Vad hade han för arbete då? Ja, han var vanlig målare, yrkesmålare. Ja, till exempel att han gjorde... Målade väggar då? Ja, och ådringar var han duktig på. Just det, marmoreringar var väldigt bra. Ja. Och han hjälpte också en man att konservera den här Bernt Notke-statyn i Storkyrkan, Sankt Göran och Draken. Så sådana saker gjorde han innan. Vad bra, då frågar jag också, på 40-talet så arbetade han som scenograf på Dramaten. Kan ni säga hans mest kända scenografi på Dramaten? Det kan vi. Ja, hur gör vi då? Ni kan inte. Men vi måste få tänka lite. Ja, de får det. Ge dem en. Ja. Ja, det var... Nej, vi ger oss. Okej. Aniara, säger vi. Nej, men inte på Dramaten. Det kunde man 17 på alltså. Det var ju operan det. Nej, det var ju operan. Nej då, det här var... Det hade vi kunnat då. Ja, det var ju det. Ja, nu ska jag säga lite ledande. Det var alltså en pjäs alltså på Dramaten som handlade om ett... Det var i Spanien och det var om ett bröllop. Just det. Där kom det. Just det. Det där blodsbröllop. Fantastisk pjäs, fantastisk dekoration. Ja, vem regisserade blodsbröllop? Vad säger ni? Jag hör inte. Nej. Har det en gammal stor? Måste det vara. Det var före. Det här sattes upp 1944, kan jag säga då. Som han samarbetade mycket, flera gånger med. Dra till med någonting då. Nej, det var en... Så var han flera gånger... Det var han som började med Exet och det var flera gånger. Det mest berömda var det här blodsbröllop. Han var på Dramaten. Sen blev det här morfran. Alf Sjöberg. Just det. Ja, det var bra. Applåd. Där ser vi hur han såg ut, ja. Ja, just det. Jo, det var... Alf Sjöberg hade en fantastisk bildsinne. Var oerhört intresserad av scenografi, bilden alltså. Och Exet och han, det var alltså, det slog så mistor. Sen kom ju operan i ansiktet med Aniara och Carmen, inte minst. Alltså, det var ju, oj, vad stiligt var alltså. Ja, där hade alltså Uppsala tidigare 8, så fick de 1, det blev 9, så fick de 2, det blev 11, så fick de 1 till, det blev 12. Och så fick de 1 till och så blev det 13. Bra. Ja, då ska vi se vem som knackar på dörren. Hej, Bo Nilsson. Hej. Hej, välkommen. Tack. Du får komma in här. Ja, du är ju chefsintendent på Moderna Museet. Ja. Och du har med dig någonting spännande här därifrån. Ja, det hoppas jag. Ska jag låta täckelsen falla? Det måste ju vara en tavla, eller hur? Ja, vi får väl se. Vi får väl se. Mm. Titta där. Så där ser den ut. Ja. Och jag tänkte att det kunde passa ganska bra med att hämta ett verk från slutet av 1800-talet. Nu när vi är på Sundborn. Men, ja, det är kanske något konstigt med det här. Såna här ramar skulle ju inte Bruno Liljefors ha på sina naturskildringar. Nej. Nej.
Ja, det är något fel. Det är ju faktiskt så här att det här är ett verk från 1980-talet. Och det som är intressant är ju att konstnären, han har faktiskt velat tala om detta. Att trots att vi känner igen den lilla rådjuret här i mitten och att det är vackert penslat ut med färgerna, precis som Liljefors faktiskt skulle kunna ha gjort, så han vill tala om att det här är en mer samtida verk. Och det har han ju gjort genom att lägga vanligt kakel runt här och också gjort en liten barnkammarfris runt om. Men min fråga är, vem är konstnären som har gjort verket? Är det vår här fråga? Ernst Billgren, det var du. Bra! Har du en ring av honom som den har fått? Och nästa fråga blir då, det är ju ganska vanligt att en stor del av den yngre konstnärskåren kommer från Stockholm. Men Ernst Billgren, han gör faktiskt det. Men han har fått sin utbildning och han verkar i en annan stad. Ja, Göteborg. Mm. Göteborg. Och den följdfrågan blir då, han har fått sin utbildning där, sa jag. Mm. Var heter Konsthögskolan i Göteborg? Det är det Valand? Ja, Valand. Den sista frågan blir då, Ernst Billgren är ju inte bara förknippad med måleriet som vi ser här, utan han har ju också arbetat i en del andra tekniker. Och jag skulle gärna vilja veta, vilka tekniker är han mest känd för egentligen? Mosaik och någonting mer? Batik. Batik också, ni är jätteduktiga. Ja, det var väl jättebra. Ja. Varför har du tagit med dig, vad valde du just den här? Jag tycker att den är ganska typisk för 80-talet. Ja. Det finns ett förnyat intresse i naturen, men det är inte den här äkta naturen som vi är vana vid från sekelskiftet till exempel. Utan det här är natur som är inom citationstecken, brukar jag säga. Det vill säga Ernst Billgren, han har inte stått ute som en friluftsmålare. Nej. Och tittat på det här vackra lilla djuret, utan han har istället gått till konsthistorien och hämtat sin inspiration där. Och det är helt enkelt att konstnärerna idag, de är intresserade av den historiska traditionen, vad det är som är så att säga vårt nationella arv. Och det är ganska symptomatiskt att när Ernst Billgren gjorde den här målningen 1986, så kallar han den också för nordiskt ljus. Någonting som vi förknippar just med nationalromantiken och med vårt kulturella arv. Mm, det är lustigt. Och så gör han en personlig tolkning. Ja. När han kallar det för nordiskt ljus, är det ironiskt det att han skojar lite grann med det? För det ser inte ut som nordiskt ljus-grejerna. Nej, han vinkar lite förstrött till Bruno Liljefors, ger honom en farbroderlig klapp på axeln nästan. Och det är ju rätt så intressant att konsthistorien handlar inte bara om att ha varit vördnad inför på 80-talet, utan det handlar också om att kunna genomskåda, att se vad det är som har varit intressant förr i tiden och sen så omvärdera det. Mm. Ja, vi tackar dig så väldigt mycket. Tack. Jaha, det var ju väldigt bra. Ni hade 13 och så svarade ni rätt på alla frågorna och får alltså 21. Mm. Och Halland har 5. Ja, nu har Halland chansen och svara på nästa tavla. Och då frågar jag så här. Vincent van Gogh har målat den här tavlan, men vad hette hans bror? Theo kallas han för. Theo van Gogh. Van Gogh bodde under några månader tillsammans med en annan konstnär i Arles. Vänskapen slutade i ett gräl, vilket ledde till att van Gogh kastade en kniv mot vännen och sen skar han av sig en bit av örat. Vem var vännen? Paul Gauguin. Det var lätt. Ja, nu kommer de här alltså. Passa nu. Ja, och sedan när Vincent bodde i Haag så hade han ett förhållande med en kvinna. Och hon har suttit modell för en speciell målning som är väldigt känd. Vad heter målningen? Eller förlåt mig, det är en litografi. Vad heter kvinnan alltså? Vad heter målningen? Ja, om ni tittar på som hon, hennes uttryck där.
Alltså henne, det är ett sinnesstämning som... Ja, vi gissar på sorg. Sorg, ja. Sorrow egentligen. Under van Goghs holländska period så anses Potatisätarna vara hans mest framstående verk. Vid den här tiden så beundrade van Gogh en fransk konstnär som han ofta kopierade. Vad hette den konstnären? Ja, vi funderar på Millet. Millet, det var riktigt. Ja, det där var ju bra. Mm. Ja, frågor är lite ojämna ibland. Så här var det, de här var ju på sätt och vis inte så knepiga. Men det var väldigt bra. Och sen är det roligt när den här, nu kommer det här. Ja, direkt. Men det trodde jag att ni skulle... Han gjorde ju den där såningsmannen som sagt. Han beundrar ju Millet mycket. Och den här Angulus och sånt där. Sen har ju Bacon tagit upp van Goghs målning och fortsatt på den så att säga. Ja, det är precis det där som Bo Nilsson pratade om. Att de tar upp någonting precis som innan. Jag tittar på klockan, vi har 10 minuter kvar. Ja, det är bra. Jo, att precis som inom musiken så kan de ta upp ett tema från århundraden tillbaka. Till exempel Stravinsky kan ta upp någonting av Mozart. Eller så här kan de här gossarna ta upp någonting som de har beundrat från äldre perioder. Millet tycker vi ju är lite salongsaktigt och... Van Gogh var ju så oerhört mycket brutalare, upprivnare, men han beundrade ju Millet väldigt mycket, lustigt nog. Men van Gogh, ofta så signerar han bara med Vincent. Beror det på att man hade så svårt att uttala hans efternamn? Ja, det vet jag inte. För det skulle väl uttalas van Gogh eller något sånt. Fast det kunde väl de kanske? Ja, och så var det ju, och den här, alltså, man kan ju säga, det här med Theo var ju en fantastisk bror. Som ju då, det hela den här underbara brevväxlingen och som hjälpte honom på alla vis. Och han var ju då konsthandlare. Det underliga var ju bara att Karl lyckades aldrig sälja en enda tavla av sin bror. Jag lyckades fråga honom om han ens försökte då vidare. Det där var ett mycket underligt förhållande. Man hade ju väldigt nära relationer. Den ena dör strax efter den andra och sånt där. Ja, allt det där vet ni. Men... Man sålde någon målning i Belgien sen tror jag på någon. Ja, men det var med ett nödrop alltså. Mm. Och så köpte han ju Ernst Josefssons Näcken. Alltså Theo van Gogh och van Gogh träff har jag alltså haft kontakt med Ernst Josefsson. Det där är rätt kul alltså. Så det finns svenska relationer där. Ja, jag får kan bli lite mer här. Ja, men nu, och nu ska vi gå till en... Jag ska kanske, så jag sa inte vad jag vill göra. Nej, det var 13 blev det för er och 21 för er. Var du nöjd med det nu då? Nu la jag på lite där. Jo, det var det där med sorgen. Som ju satt lite hårt och innan sådär. Jag satt en tvåa bara. Nu blir en avgörande fråga naturligtvis. Och det blir en växande bild. Vad kallas stilen? Fråga. Ja, Uppsala. Nya sakligheten. Ja. Ser ni att det är en liten skulptur avbildad till vänster i målningen? Vad föreställer den? Vad är det? David. Ja, och vem har gjort den? Ja, originalet då förstås. Ja, originalet, just det. Donatello. Ja. Donatello. Vad bra. Var finns originalet? Florens finns den. Ja, just det. Och det är den första nakna David som görs faktiskt. Det är för, vad heter han, Michelangelo? Han med kärlekshistorierna. just det, vet ni var den här tavlan finns? Ja, ja. I Linköping. Just på det. Länsmuseet där. Och just det. Länsmuseet. Vem har målat den då? Arvid Fogstedt. Arvid Fogstedt. Erik Gärda och Donatello. Gärda, Erik och Donatello heter den. Så frågar jag en sista fråga. Fogstedt tecknade det här porträttet av en känd svensk regissör. Vem då? Vad mycket regissörer idag. Ja, man skulle höra. Ja, men han är värd att komma ihåg. Titta lite noga på honom. För det där är inte så himla lätt.
Det var jag som ville ha den där grejen. Det var ingen annan som ville. Nej, det var inte. Du tjatar om det där. Och han är... Han höll på... Samtidigt som... Ja, det var den här tiden alltså. Ja, det måste ju vara. Stiller, ja. Ska vi ja. Tror att det stiller. Var det ja, stiller. Bra. Ja, jättebra. Ja, men det var ju jättebra. Han jobbar ju mycket med Greta Garbo bland annat. Mm. Mm. Ja, Stiller är värd en halv minut där. Mm. Nej, men det var ju här Selma Lagerlöf-filmerna, Herr Arnes pengar och Gösta Berling och upptäckten av Garbo. Och så far de ju båda till Hollywood och hon blir världens filmstjärna. Och honom går bara åt peppan för att få tillbaka. Det där är ju underligt. Och just det där poserande, flotta Viktor som han ser ut om, det var karaktäristiskt för honom. Jaha. Ja. Det var, ni hade 21 och ni fick, ja, det var 8 poäng direkt där, 29. Mm. Och ni har 13 alltså fortfarande. Nu har alltså det sensationella hänt att Uppsala gått förbi Kalmar. Uppsala vann ju dagens match mot Halland med siffrorna 29-13. Alltså fick Uppsala 2 nya matchpoäng och kom upp till totalt 5 matchpoäng. Spännande va? Och nu har alla lag mött varandra en första gång. Nu är grundserien färdigspelad. Och nästa fredag blir det semifinal mellan Uppsala som toppar listan och trean Norrbotten. Fredagen därpå möts Kalmar och Halland i den andra semifinalen. Och fredagen den 13 november blir det således den stora finalen. Förra veckan så hade vi en tittarfråga och vi frågade vad betyder fisken på katakombernas väggar. Det var ett hemligt tecken som de kristna hade för varandra för att kunna känna igen varandra. Och ordet fisk på grekiska, om man tar initialerna i Jesus namn, Jesus Kristus, Guds son och frälsare, så blir det just ordet för fisk. Nu ska ni få något nytt att fundera på till nästa vecka. Och då undrar jag, var kommer det här begreppet nordiskt ljus ifrån? Någonting som vi har talat om idag lite grann. Och därmed så är programmet slut och ha det så bra till nästa vecka. Tack! Lördag visar vi det sista avsnittet av Blueprint med Åsa Göransson och Peter Haber i två av rollerna. 21.05 här i kanal 1. Den sympatiske polischefen Tony Scully möter